Anton Saletros, det blir 3-0 till AIK där mot Bayern, och det var ingen snack om saken idag. Nej, det är 3-0 efter, vad är det, första 35 kanske. Jag vet inte om de har något skott på mål förutom Israelsson snicker i ribban, annars tycker jag vi är helt överlägsna. Vad är det som gör AIK helt överlägsna spelmässigt och målmässigt? Vi har börjat få igång vårt rull nu, och sen har vi börjat komma in i vår nya uppställning, och det känns jäkligt bra. Den här 3-5-2, vad blir skillnaden för AIKs del tycker du? Det känns som vi är överallt då. Det känns som vi kan pressa på kanten, vi kan pressa i mitten, vi är många i mitten. Det känns som det gynnar oss jäkligt bra. Hur gick resonemanget i halvtid om hur ni skulle spela i andra halvlek? Ni hade 3-0 att gå på. Ni rullade av där ganska lätt. Vad hade ni pratat om? Nej, men vi pratade om att försöka hålla huvudet på plats, liksom inte 3-0, allt kan hända. Vi såg att de vände ju förra matchen när det stod 3-0 till 3-3, så det gällde att hålla fokus och försöka hålla i bollen och spela keepball mot dem, och det lyckades jäkligt bra med. Hann du njuta någonting i andra halvlek? Absolut, jag njöt hela tiden.